Och då hoppas vi på sol. Här kommer de då. Hit nummer 4. Per Lidberg tar ledningen. Klarar det där. Aj, aj, aj. Per är nära där. Aj, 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 aj. Per Lidberg är borta. Nej, han kommer ut. Han kommer ut. Det trodde jag inte. Bra jobbat Per Lidberg. Bra diff i BMWn där på backen. Och en liten kyss. Fick en liten Opel också där. Men nu kommer de här i alla fall. På en tredje plats i alla fall. Det är Martin Ekspjut som leder. Det är ju tiderna som räknas här, så glöm inte bort det. Det är tiderna som du ska sätta som är viktigt. Det blir tvåa just i hitet nu där, 466. Viktor Fahlgren. Det är Martin Ekspjut i sin Volvo 240 som leder. Kanske för Elfen MS kommer här som ni ser. Man ser inte siffrorna på bilen hastar längre. Här har ni Viktor Fahlgren 466 som är tvåa. 440 som är trea. Det är David Jackberg. 4. Det är Marcus Isaksson. Och sen kommer Göran Tell med NSMK 403. Alltså ställningen här har ingenting med. Det är tiden som räknas, men de kampar ju ändå ganska bra här. Och här kommer då Per igen. Per Lidberg. Vita MS som var av, men ändå klarade upp situationen med att backa ut.